Hej och välkomna till NTD Nyheter. Jag heter Cecilia Samuelsson. Här är våra rubriker. Vem är representanthusets nye talman Mike Johnson? New York Times erkänner felrapportering om explosionen på Gazas sjukhus. Arabländerna Egypten och Jordanien nekar att ta emot flyktingar. Talibanerna ber om att formellt få ansluta sig till Pekings Belt and Road. Kina blev omvald till FN:s råd för mänskliga rättigheter. Efter 3 veckors sökande efter en talman har representanthuset äntligen bestämt sig för en ledare. Republikanerna i representanthuset röstade enhälligt för att välja Mike Johnson till talman i den första valomgången den 26 oktober. Johnson kastas nu in i hetluften för att ta itu med en lista över brådskande uppgifter i USA och utomlands. Här är mer om vad du behöver veta om den nyvalde talmannen Mike Johnson. Representanthusets talman Mike Johnson har varit en man med många hattar. Han har varit vice ordförande för House Republican Conference, ordförande för Republican Study Committee och haft den assisterande ledarrollen som GOP:s vice whip eller piska. Han satt i justitieutskottet, försvarsutskottet och det särskilda utskottet för Weaponization of Federal Government. Republikanen från Louisiana valdes in i representanthuset första gången 2016. Den 51-årige advokaten med inriktning på konstitutionell rätt står nu inför en rad omedelbara beslut att fatta. Och utmaningen att ena fraktionerna inom GOP-majoriteten. Johnsons första åtgärd som talman var att lägga fram en icke-bindande resolution som bekräftade stödet för Israels rätt till självförsvar. Förslaget antogs med starkt stöd från båda partierna med över 400 lagstiftare som stödde åtgärden. Let the enemies of freedom around the world hear us loud and clear. The People's House is back in business. Den nyvalda talmannens agenda fokuserar i hög grad på att slutföra anslagsprocessen innan tidsfristen för statlig finansiering löper ut nästa månad. Johnson säger att han siktar på att godkänna de 8 återstående anslagsförslagen i snabb följd och han vill undvika en upprepning av frenesi vid årsslutet 2025 genom att ha lagförslagen klara i slutet av juli utan paus förrän alla 12 anslagsförslagen har godkänts. Han föreslog att vissa lagförslag skulle flyttas från anslagsavdelningen till arbetsgrupper för att ta itu med problem, bland annat det misslyckade jordbruksförslaget förra månaden. Han uteslöt inte ytterligare en tillfällig budgetproposition. Johnson har motsatt sig ytterligare stöd till Ukraina och röstade emot ett stödpaket på nära 40 miljarder dollar i maj. Och stöder lagförslag om att skärpa gränssäkerheten, förbjuda obligatorisk användning av munskydd på flygplan och stoppa könsrelaterad kirurgi och hormonbehandling av tonåringar. Johnson har varit en uttalad anhängare av den tidigare presidenten Trump och var en av de nästan 140 republikaner som ifrågasatte valresultatet 2020 i elektorskollegiet. Han är författare till en misslyckad överklagan från republikanerna i representanthuset till högsta domstolen för att få valets integritet granskad. Det var över förändringar i röstningsförfarandena i Georgia, Pennsylvania, Wisconsin och Michigan under pandemin som han hävdade var grundlagsstridiga. Trump reagerade på Johnsons seger och sa: "Han är en fantastisk ledare och han kommer att bli en fantastisk talare." Krav på en israelisk-palestinsk lösning som redan införts, enligt Jonathan Tobin, chefredaktör för Jewish News Syndicate, finns det redan röster som kräver en tvåstatslösning på konflikten mellan Israel och Palestina när dammet lagt sig efter Israels krig mot Hamas. Han menar att problemet med det är att vi redan har en tvåstatslösning. Hur kommer det sig? NTD:s Chris Beers från NTD News Today pratade med honom.
Jonathan Tobin, thank you for joining us. The Israeli army is bar none in the Middle East. Already we're hearing talk about what should be done when Israel wins its war on Hamas. You've said whatever happens, a two-state solution is not really the answer here. Explain the two-state solution and why it won't work. Well, we're getting a little ahead of ourselves because Israel hasn't entered Gaza yet to take down Hamas. And the debate right now is whether it will be allowed to in the long run. But I did jump ahead to ask the question whether after the smoke is lifted, after the fighting is done, the United States will begin a new diplomatic offensive to try to do something to make this not happen again. And a lot of people are already talking about a two-state solution. A two-state solution means a independent Palestinian state alongside Israel. Two states for two peoples, coexistence, peace, sounds great. Why is it not such a great idea? Because we actually have a two-state solution right now. For the last 16 years, Hamas has governed Gaza as an independent Palestinian state in all but name because in 2005, Israel withdrew every Israeli soldier, settler, and settlement. We've had this, and what happened was a terrorist state. Now, also, Jonathan, MSNBC personality and president emeritus of the Council on Foreign Relations, Richard Haass, has said, Hamas can't be eliminated because it represents an ideology as much as an organization. What's your response to that? Plenty of ideologies have been eliminated. Nazism is an ideology. It was eliminated. Normally, I'm very down on Nazi analogies because they tend to be used too much and inaccurately. You know, lately in America, everybody I don't like is Hitler is the rule. But when it comes to Hamas, after what we've seen in the last week with these unimaginable atrocities, yes, the analogy works. The way to defeat Hamas is the same way we defeated the Nazis. To defeat them absolutely, to convince the Palestinian people they have to give up this war. As noted by many geopolitical experts, in the past, Israel has restrained its retaliation to Hamas, like you were saying before, calling to resolve things peacefully and prioritize the safety of Gaza's citizens. Is Israel likely to bow to those calls this time around if the support for their war starts to wane? Well, it has every other time it's been forced into a conflict with Hamas in Gaza. This is not the first time. This is the fifth time that Israel has been forced into a conflict with Hamas in Gaza. And each time the international community came down very hard on Israel to make it stop before Hamas was eliminated. But it's different this time. The atrocities that we've just witnessed, seeing on social media, these awful images, the slaughter of 1,300 Jews, the worst massacre of Jews since the Holocaust, the Israeli people will demand nothing less than elimination of this threat. And honestly, they don't care what Europe says, and they may not care even what Joe Biden says if he changes his tune from one of complete support to saying stop. If he cares about Israel, if he cares about stopping terror, if he actually cares about peace, he'll say, finish the job. Jonathan Tobin, thank you so much. En musikfestival i Negevöknen i södra Israel som beskrivs som en hyllning till enighet och kärlek blev skådeplatsen för några av de värsta våldsdåden under Hamas terrorattacker. NTD har talat med två av de överlevande som lyckades ta sig ut. Ila Faklir kom till Nova-festivalen runt midnatt för att jobba som bartender. Klockan 6.20 på morgonen tycktes himlen fyllas av fyrverkerier. And then I understand it's not fireworks, it's missiles and rockets. And then things start to get a little complicated. Ila hoppade in i sin bil och försökte fly, men hamnade snart i trafikstockning med en ambulans på vägen och en skadad polisman. When I look in the ambulance, I see a girl around my age start to scream, I don't feel my leg, I don't feel my leg. And then I saw the police officers, it was a lot of bullets all in his stomach, bleeding all over his mouth. En polis skrek åt Ila att springa mot en närliggande stad, men det dröjde inte länge förrän omkring 20 terrorister dök upp. They start shooting all over the place. They didn't care. How old are you? What is your gender? You just look like a duck range. Like if you're alive, you're not going to be alive anymore. I saw
couple of people start falling down and then understand it's now or never. I need to run and never look back. So that's what I did. Vid den tidpunkten började första videoklippen med kidnappningarna dyka upp. Två av Ilas vänner, Noah Argamani och Avinatan Or, var bland dem som togs som gisslan. We walked for 5 hours, 20 kilometers without, like with a poor service, without a police officers, without any military. We're hearing shooting all over the place. Missiles start to explode behind us, so we see like a huge black clown. Ila säger att den terrorism som Hamas ägnar sig åt inte har något att göra med kampen för frihet. Killing innocent people, kidnapping kids, babies, elderly women, people that have been in the Holocaust. Raping women is not in the name of peace. This is not what brings you free Palestine. Demonstrationerna för Hamas runt om i världen har skrämt henne. When Al-Qaeda did the 9/11, nobody stood by them. When ISIS did all the things that ISIS did, nobody stood by them. But if it's Hamas in Israel, everybody cheering and standing behind Hamas, I don't understand why. How it's happening. Because we are Jewish, because we are Israeli. När Tal Neustai såg himlen full av missiler förstod han direkt att en allvarlig attack var på gång. Polisen uppmanade honom och hans vänner att evakuera och de visste att de måste vara snabba eftersom det fanns 3000 personer på plats. We drove as fast as we can. We took a left turn on the highway towards North Israel heading to Tel Aviv. Men snart såg de bilar som körde tillbaka i motsatt riktning. Vägen var blockerad av terrorister som sköt på människor. De åkte till den närmaste byn, Kibbutz Be'eri, för att gömma sig i ett av husen. The gate was closed. Luckily, that was our first miracle. After that, we realized that Kibbutz Be'eri has been completely taken over by terrorists. All the houses, all the people that are living in the kibbutz, young kids, babies, old people, women, families, everybody got or slaughtered or raped or kidnapped. No one stayed alive. Han och hans vänner hittade några betongkuber som de kunde gömma sig i från missilerna. De upptäckte snart terrorister genom ett litet hål i betongen. Two trucks, Toyota trucks with 6 terrorists in the back on each one 2 AK-47 in his hands, shooting all over the place, shooting on the cars, shooting on the village, shooting in the air, just shooting without even thinking twice. De väntade en stund efter att terroristerna hade passerat och åkte sedan iväg med bilen igen. De fick senare veta att andra människor försökte gömma sig i samma betongkuber. And terrorists came and slaughtered them completely with everyone that was inside. So we were very lucky. Väl i bilen igen körde de snart in i en annan vägspärr. De stannade och undrade om det var israeler. After 10 seconds we see guns pointing at us. I was driving, I started doing reverse and then first shot in my friend's door, second shot in the windshield, reaching all the way back to the rear shield, broke it completely. Luckily none of us got injured. De körde så fort de kunde, svängde av på en grusväg och hittade en fruktträdgård där de gömde sig under ett apelsinträd i flera timmar utan att röra sig eller prata. We heard terrorists damaging the car, honking, closing the door, breaking the windows. They stole all our stuff. We hear them talking Arabic and it starts to get closer and closer and closer to us. Som tur var för Tal och hans vänner passerade terroristerna förbi dem. Israeliska soldater hittade dem så småningom, gav dem vatten och tog dem till ett säkert hus i den närmaste byn. New York Times medger nu att de gjort fel i sin rapportering om explosionen på ett sjukhus i Gaza. New York Times rapporterade ursprungligen att Israel låg bakom explosionen på sjukhuset. Tidningen korrigerar nu det påståendet. Tidningen säger att man förlitade sig för mycket på rapporter från terroristgruppen Hamas, men att man inte var tillräckligt tydlig med detta. De säger att de gav påståendet en framträdande roll i en nyhetsrubrik och på sociala medier, vilket gav ett falskt intryck. New York Times var inte den enda tidningen som gjorde detta misstag. Olika tidningar skyllde explosionen på sjukhuset på Israel och många tog senare tillbaka sina rapporter.
Att ta emot palestinska flyktingar eller inte, de amerikanska lagstiftarna är splittrade. Samtidigt är ledarna i arabvärlden tydliga med att de inte kommer att ta emot några palestinska flyktingar. NTD undersöker varför arabländerna stänger sina dörrar för andra muslimer. Ledarna för både Egypten och Jordanien sa denna vecka att de inte kommer att ta emot några palestinska flyktingar från Gaza eller Västbanken. Båda länderna är muslimska och gränsar till Palestina. Det gör dock sin ståndpunkt mycket tydlig. No refugees in Jordan, no refugees in Egypt. Ledarna för de två arabländerna säger att de inte tar emot flyktingar eftersom Israel skulle kunna ta över Gaza om det inte finns några människor där. Vissa ifrågasätter dock om det är det enda skälet till att de inte tar emot dem. The Palestinians have a reputation for wrecking any country that they go to in large numbers. Bart Markoy är en före detta utrikestjänsteman vid det amerikanska utrikesdepartementet. Han säger att Jordanien, Libanon, Tunisien, Kuwait och andra länder tjänar som exempel för hans kommentarer. Till exempel ett flyktingläger för palestinier i Libanon som han säger blev en grogrund för statlig infiltration. The Palestinian politicians were endorsing various factions within the Lebanese government and they were supplying militiamen to the various militias attached to various factions within the Lebanese government. Egyptens president gav i veckan ett annat skäl till att inte ta emot palestinska flyktingar, nämligen att Hamas-medlemmar skulle kunna komma till Egypten på detta sätt och sedan skjuta raketer från Egypten mot Israel, vilket skulle dra in Egypten i kriget. It is a secondary reason. The primary reason is they don't want Hamas firing rockets at Cairo or Alexandria. And it's not just countries in the Middle East. On Thursday, officials from Europe said they now want to send back certain refugees if they pose a security threat. This comes after multiple terrorist attacks in Europe just this week. Two people have been killed in Belgium, and many more have been affected across Europe. We expect the European Parliament to provide a common position that would allow us to proceed with expedite returns. En annan tjänsteman sa, Europeiska unionen har redan ökat återvandringen med 20% i år. I skuggan av kriget i Israel, talibanerna försöker närma sig USA:s största rival. We requested China to allow us to be a part of the China-Pakistan Economic Corridor and Belt and Road Initiative, and the path that joined us through Tajikistan. Detta efter att talibanernas tillförordnade handelsminister återvänt från Peking, där han deltog i ett toppmöte för Kinas infrastrukturprojekt Belt and Road i oktober. Ingen regering har erkänt talibanernas regim sedan de med våld störtade Afghanistans regering för 2 år sedan. Samtidigt utsåg Peking en ambassadör till Afghanistan förra månaden och försöker utöka affärssamarbetet med talibanerna. Och ett viktigt sätt att göra det på är genom det nyss avslutade forumet. Peking bekräftade en rad nya projekt under toppmötet Belt and Road med ett sammanlagt värde av över 97 miljarder dollar. Vad är Pekings mål med att erbjuda miljarder dollar i lån till utvecklingsländerna? Today, the entire GDP of Afghanistan is made up by two things: drug money and foreign aid. Everybody. No one in Afghanistan, except maybe the Taliban, and are better off than they were before. And of course, the third thing we worry about is the expanding influence of China. Strax efter toppmötet höll Kinas ledare Xi Jinping en ny samtalsrunda med 3 ledare från utvecklingsländer i fredags: Sri Lanka, Brasilien och Vietnam. Sri Lanka är beläget på en kritisk plats för sjöfartshandeln. Efter att landet undertecknat sitt Belt and Road-avtal visade sig vara oförmöget att betala tillbaka sin skuld till Kina. I utbyte var man tvungen att överlämna kontrollen över en djuphamn till Peking på ett 99-årigt hyresavtal. Den händelsen och andra liknande fick kritiker att kalla Belt and Road för en skuldfälla.
Nu försöker andra nationer erbjuda utvecklingsländerna ett alternativ. Omkring 20 ledare från EU kommer att stå värd för ett liknande infrastrukturforum nästa vecka. Ryssland och Kina lovar solidaritet när kriget griper tag i Mellanöstern. Putin säger att gemensamma hot för de två länderna närmare varandra. Han var i Peking för Kinas Belt and Road Forum. Ett enskilt samtal mellan Rysslands president Vladimir Putin och Kinas ledare Xi Jinping. Förutom att berömma Xis infrastrukturinitiativ Belt and Road betonade Putin ökad samordning med Kina. In the current difficult conditions, close foreign policy coordination is especially necessary, which is what we are doing, and today we'll discuss all of this, including our bilateral relations. Gränshandeln mellan de två länderna ökar också. Putin sa att handelsvolymen mellan länderna kan komma att överstiga 200 miljarder i år. Putin sa att hans möte med Xi varade i 3 timmar. Det omfattade ämnen som ekonomi, politisk interaktion och gemensamt arbete på internationella plattformar. De två diskuterade också situationen i Mellanöstern och Ukraina. Putin säger att gemensamma hot bara kommer att stärka samarbetet mellan Moskva och Peking. Samtidigt lovordade Xi Jinping de stärkta banden mellan Kina och Ryssland och sa att den bilaterala handeln har nått en rekordhög nivå. Xi sa att de två nationerna rör sig mot ett mål på $200 miljarder i handel. Vad gäller det politiska partnerskapet påminde den kinesiska ledaren Putin om att de har träffats 42 gånger under det senaste decenniet. Och en sällsynt bild. När president Putin anlände till Peking filmades han tillsammans med militärer medan han bar på sin kärnvapenportfölj. Portföljen har Putin alltid med sig, men den filmas sällan. USAs president har också en sådan enhet. Den innehåller säkra telefonfunktioner som skulle göra det möjligt för ledaren att godkänna en kärnvapenattack. Värt att notera. Det ryska parlamentet har just beslutat att återkalla godkännandet av ett globalt fördrag om förbud mot kärnvapenprov. Moskva beskriver detta som att man nu är jämbördig med Washington. En varg i fårakläder. Kina har säkrat ytterligare en mandatperiod i FN:s råd för mänskliga rättigheter, trots att landet fick det lägsta antalet röster i gruppen för Asien och Stilla havsområdet. FN:s generalförsamling valde den 10 oktober 15 nya medlemmar till sitt råd för mänskliga rättigheter. Kina, Japan, Kuwait och Indonesien tävlade om de 4 öppna platserna för Asienregionen. Trots farhågor om brott mot de mänskliga rättigheterna blev Kina omvalt för 6:e gången med 154 av 192 röster. Kuba valdes också in i rådet. Member nations that are truly defending human rights are becoming a rarity. Most of them are using the council as a platform to defend themselves so that their human rights record will not be criticized, condemned or sanctioned. Förra veckan uppmanade den New York-baserade NGO Human Rights Watch FN att neka medlemskap till auktoritära regimer som Kina och Kuba. Organisationen citerade förra årets rapport från FN som antyder att Kina begick brott mot mänskligheten genom att fängsla uiguriska minoriteter i Xinjiang-regionen. Bortsett från Kina och Kuba avslog Rysslands ansökan till rådet på grund av landets invasion av Ukraina förra året. Och nu till något helt annat. Den allra första Miss NTD har krönts. NTD fick chansen att träffa henne för en liten pratstund. Hon säger att hon egentligen aldrig har varit intresserad av skönhetstävlingar förrän den här. I'm here with our very first Miss NTD, Cynthia Sun. Welcome. Thank you, Evelyn. How does it feel? I'm still baffled right now. It's surreal. Every single time I hear like, hello, Miss NTD, should we bow to you? I still feel like it's not me. I feel like it's like an otherworldly experience. It really doesn't feel real because I didn't expect to win at all. Well, I think you did so well. And everybody, it was quite the competition because everybody was so good. And so what I'm interested, what made you apply for this pageant in particular? Why not any other? Why NTD?
I actually wasn't interested in beauty pageants before this one because it seemed very superficial to me. And everyone always asked me, you know, do you want to model? Do you want to? Because we have Miss Chinatown in Houston, and they were always like, oh, you should apply to go to Miss Chinatown. But it really felt like they were judging it based on like physical appearance or based off of like your resume. And it just didn't feel like it was who I truly was or what was wholly me. So what was it about this process that felt different to you? Yeah, actually, they really emphasized the question and answer portion, and they didn't have a bikini section. So they did more athletic wear, and they did evening gown, and you're expected to walk naturally in like a very charismatic and, you know, exuberate confidence. And I think that part itself was very respectful. And also the Q&A section was where most of the points actually came from. So they would ask you, you know, what do you think the qualities of a good role model are? What do you think traditional Chinese women, and what do you think Miss NTD should do? How should she inspire other women to also pursue their heritage and reconnect with their, you know, roots? And I felt like those question and answer sections really made me reflect a lot and dig deep to find where my roots are. What is the meaning of my life? What do I want to do in this life to make it meaningful? And how can I inspire other ladies? So what did you find? What did you find? Yeah, a lot. Oh my gosh, we could be here all day. The first thing I found was balance. I feel like I've always been someone who isn't considered American in America. I'm not considered Chinese in China. And it just felt like I was bits of a whole. But during this process, this entire week of the pageant, I really felt like there is a way to reconnect with virtues, to respectfully, you know, embody those virtues in American society, in modern day society, by the way you treat other people, by the way you, you know, read history books and, you know, try to emulate that, you know, towards filial piety, towards your parents or towards your siblings, your friends, strangers. I feel like these everyday interactions are something that can be balanced. It doesn't have to be one extreme or the other. Mm-hmm. And that balance is something in my identity and also my optimism, my, you know, sense of self. I feel like that's been reached by the end of the week. And obviously now you have this platform as Miss NTD. We just talked and you said you might do some traveling as well. So what do you want to do with this platform? Yeah, I really want to just connect with individuals who might be struggling with the same thing that I have, which is really trying to find and reconnect to my identity. I think if I am able to talk, you know, one-on-one or meet other Chinese Americans or second generation young women from around the world with Chinese heritage, I think, you know, we'll inspire each other and you motivate each other to do better. Mm. I think that's great. A lot of what you said really resonated with me as somebody that grew up in the West as well. And I'm glad that now there is like little younger Chinese girls that have this kind of role model and look up to you. So thank you so much for taking this time today and congratulations again. Thank you so much. Tack för att du har tittat och på återseende.